Kör! Okej. Okay. Ja, galningen hade ju köpt wagyu, så nu jävlar ska vi prova att steka wagyu. Oj, oj. Smör bränns fan. Fort. Man ska inte göra så här, men... Jag vill inte ha bränt smör i. Inte så mycket i alla fall. Nej, det har vi inget gott. Det är bra om man ska baka någonting, men... Det är fucking wagyu, så... Jag har kryddat med salt, peppar och vitlökspulver, vilket är en kock som vi brukar se på som jag tror. Så börjar jag med den kryddade sidan neråt. För jag ska krydda den andra sidan också. Ja. Har på sisslet. Salt. Det här är för mig en ny spis, så jag vet inte hur den fungerar riktigt. Alltså... Där. Inte för mycket. Och så vitlök. Enklare än så blir det. Nu tycker jag själv att man ska egentligen göra det här i en grill, men det är vinter och vi har ingen grill. Så... Nej. Jag tar vad man har och på det bästa årstiden. Mm. Nej, det är ju inte den... Det är ju inte liksom japansk A5 Wagyu direkt. Nej, det här är svensk. Ja, men det är svensk Wagyu. Det är från en... sida som... Ja, du kan länka sen. Det här är för svett. Det där är alfa. Fokusera. Mm. Och då säljer jag allt möjligt i köttväg. När det gäller wagyu. Så kan vi intressant att testa det. Ett svensk wagyu. Jag ska också ta lite extra och så. Ja, nej, man behöver inte så jäkla mycket fett, men jag har ingen aning vad jag sysslar med. Nej. Men det jag säger, jag har stekt massor med fett den har ju fettet i sig. Ja, men det ska ösa sig genom det. Det var precis det jag tänkte, men nu när jag tänker efter så är det kanske dum idé. Nu ska vi vända på det. Första vändningen. Så har hon den fjantigaste... Det ser ju jättebra. Ja, det är jättebra. Ja. Vi har inte en jävla aning hur jag ska veta när den är klar, men vi chansar! Och skär i mitten! Och svindyr kött. Ja, vi skär bara i mitten. Vill ju ha den som typ medium och ja. Man skulle ju kunna kolla upp vad det ska vara för temperaturer. Jag kommer inte ihåg det. Jag tror det ska vara 70 grader, jag tror det. Medium rare så ska den vara 57-60 grader. Medium så ska den vara 60-65. Nästan. Och vi har ju en termometer här. Mm. Var fick du den ifrån? Ja, dig. Jaha. Menar du att jag köpte den här åt dig? Jo. Menar du att jag har inte en jävla aning hur den funkar? vad sa vi? Ska vi sätta den på 70. 57? Ja. Det är nog ganska tjockt biten då. Jo. Rumstemperaturen är ungefär 23. Du är skiten. Ska jag hålla i den? Ja.
in med dig. Varför låter de orden bekanta? Nej. Ja, det var den, ja. Att... Aj, som fan! Jag har skurit mig och nu brände jag mig, så... 43 är det nu, men jag går med. Ja, de var svåra att få in. Ja. Och jag är i alla fall inte klar än. Nej, nej. Fan, jag skulle ha stoppat in den där innan. Ja. Se, man ska alltid stoppa in den i hålet innan han blir alldeles för varm. Ja, jag hör det. Hon ska vara kall. Jag menar... Ja. Humor. Humor och reda kväll. Nu är det snart 50 grader. Mm. Jag skulle vända den igen, men den här är så jäkla... Jag var... Mjuk. Jag vet att du måste ha en bättre. Jag vet, jag kan köpa en bättre stekpanna. Eller stekspade. Ja, stekspannan är inget bättre. Den här är bättre. Nej, den är pannkakor. Ja. Men... Jag vägrar använda en jäkla metallspade. Ja, men jag kan... Om jag har i... Nu ska jag... Ja, det är nästan på 50 grader, så nu är det en minimum. Ja, du kan äta ut och dö. Men jag tror vi ställer in dem på... 63. Ja, vad sa vi? Får vi utäta den? Vi gillar ju liksom när den är lite mer medium. Ja, så 63. Ja. Bra, liksom. Och nu kan vi väl... Kommer att säga att det blodar lite fortfarande. Ja, men det kommer ni att göra. Det är ju det som är med. Jag tvivlar på det här. Klar. Vill du skära i den? Nej. Det är för att jag får på fel ställe. Jag vet. Bra. Och det vända på. Ja, annars är sidan väldigt segt. Den där sidan är väldigt klar. Mm. Väldigt fin yta. Ja. Jag hoppas jag inte tog så mycket peppar bara. Jag ska dra ner värmen och ställa på den. Ja, för det... Den håller... Knappen är fortfarande varm. Efter ner på nollan. Mm. Inte kall direkt. Nu ser jag skillnad på sidorna. Mm. Ja, jag vet att... Alltså, jag ställer det väldigt... Stabilt. Ja, allt jag köper är bara skit, jag vet. Och nu är vikersmuketten också klara. Så jäkla tajmat. Jag skrev bort svaret i alla fall. Mm. Jag har inte svaret att vänta. Och nu ska vi bara veta på att här ska bli klar. Jag tror den är faktiskt ganska klar. Se temperaturen går. Ja. Ja, nu är det klart. Tajmat är klart. Nu ska vi äta den här. Tajmat är klart. In i minsta detalj.